Nu kommer svaret på frågan, hur ser det ut på listan? Hej, det kommer mycket brev hit till listan och många av dem är från Norge och Finland och det är kul att ni tycker om svensk musik där. Tommy Nilsson, ett ganska vanligt namn egentligen men ändå för oss tankarna direkt till våran one and only Tommy, sångaren och artisten Nilsson som valt att hålla en ganska låg profil sista tiden efter ett välexponerat fjolår, men nu hugger han till igen och förväntningarna är höga.